välkomna! Nu är vi här, nu är vi här. Tallinn-Stockholmsfärjan. Vi ska checka in oss i terminal D. D-terminal. Häng med på en resevlogg över Östersjön till hem till Sverige. Vi ska börja med Stockholm. Så vi ska ta oss in här nu. Då ska vi checka in oss. Se vad vi har köpt för hytt. Och se vad vi har fått för upplevelse. Hur länge som åkt färg, sån här färja. Jag har åkt Fredrikshamn några gånger. Förra året. Ja, förra året. Men det är väldigt länge man kör så här kryssningsgrej. Så, häng med! Här på båten. Och jag bor på 9:e våningen. 9627 bor jag på. Jag har bokat en hytt med fönster. Ska finnas ett fruktfat också, förhoppningsvis. Ska vi, så får vi göra färjan lite. Ska vi se här. Ja. Jo, det är hitåt. Ja, god dag! Jag har kommit på bord, tagit en öl, en rabattöl. Den ölen kostar 3,60 euro. Och jag har köpt lite, ja, vad säger man, avskedspresent för mig. Sista resan. Så vi går tillbaka i hytten. Så, ja, gör vi ordning oss för kvällen. Och skålar ut. Bästa gäster, det gamla. Välkomna till oss här på båt. Vi ska vara allihopa. Det är Terje och Mikael som är kryss och svärare som tar oss till Stockholm. Hur är det? Svenska? Svenska, det var länge sedan vi hörde det. Ja, dags att visa mitt hytt. Min hytt. Välkommen in till mig! Det här ska ta mig
till Stockholm. Vi har köpt lite, lite firadryck, chips och lakris, eller lakris. Hur säger man? Ja, det här betalar jag ungefär, med fruktfatet så betalar jag 2 och 3 för ett dygn. Och men man betalar på hytt, så det är ju 2 personers hytt. Så skulle det varit en till person med mig, så skulle det varit lite billigare. Halva priset. Och här har vi... Ja. Det duger i krig, va? Helt okej. Okay. Helt okej. Okay. Sen har vi en tv. Se vad de har för kanaler sen. Här har vi toa. Ja. Men det är... Ja, sista resan som sagt. Och vi lämnar snart Tallinn. Enkelt, men lyxigt för mig. Väldigt lyxigt för mig. Man kunde ju välja allt ifrån så här, som man inte fick utsikt. Men jag vill ha utsikt. Så jag spenderar lite bil, lite mer. Jag tror man kan få den för en, jag vet inte, en 1000-lapp eller vad, kanske, om man vill bo längst ner. Utan fönster. Men jag är big spender i några dagar, i ett dygn till. Tills jag kommer hem till Göteborg så är jag big spender. Sen är får vi strama åt kassan igen. Men ja, vi korkar väl upp den här lilla proseccon. Så avslutar vi vår resa på 7 månader. Tack för att ni har hängt med. Men videon är inte slut än. Vi har inte kommit till någon station. Vi har inte avgått från Tallinn än. Oj, oj, du. Hörni. Oh, skål! Skål! Jag var inte så jävla god. Men jag har fruktfat här också. Det ingick ju de här över 2000 kronor. Jag hade hoppats på lite banan eller något kanske, men... vattenmelon. Ja. Festen har börjat. Eller avslutat, det beror på hur man ser det. Får se vad som händer på båten, som sagt. Mission is good. Quickly, we have a room in the back. Fingers. You just pull me out of this, all right? I thought we had till Monday. You want it back in the game, Gilchrist. This is the game. Who's in charge? Parts of all. It's now or never, my love can wait. Just like a willow, we can cry an ocean. East we lost. 1 and 2 and 1, 2, 3. Ooh. Kommer till diskot. Det är inte mycket till disco här. En grupp människor som sitter där borta och pratar och är packade. Och jag dricker lite bärs.
Men de har lite, ja, lite aktiviteter på båten. De hade ett lotteri. Jag filmar inte det. Och då har de ett cruise ship band som spelar. Och det har ni sett. Ja, det är väl typ det. Så, ja, det är fredagkväll. Får se om det hoppar igång det här diskot. Kanske lite högre ålder på den här färjan, men mycket barnfamiljer. Ja, mycket barnfamiljer. Och så är det typ utbytesstudenter och så här typ där borta så här. Ja, se hur länge man är vaken eller man går och lägger sig ganska snart. Klockan är faktiskt 12. Börjar bli kvällen. För en annan. Ja, men skål! Så vi ser om vi hörs imorgon eller om vi hörs lite senare, om det blir håll igång här. Och ölen kostar 7 euro. Kommentera gärna vad det är i dagens valuta. Idag är det i slutet av augusti är det typ 80 kronor. Så det är inte jättebilligt. Men ja. Men här har vi. Mot Sverige från Tallinn. Välkomna till Sverige! Vi har tagit oss till Sverige nu. Vi är kanske en timme bort från Stockholm. Och precis när jag upptäckte en sak i hytten. Jag trodde det bara var 2 sängar. Jag har sovit väldigt skönt här. Och där är den andra, men det finns en bäddsoffa. Jag trodde det bara var för 2, för jag bokade för 2, men det här är en säng. Också en bäddsoffa. Liten jävel. Ja, kan man dra ut den också? Ska se hur det... Ja. Fan att se, ja. Ja, så för 3 personer. Ja. Hur man legat här så här, kolla på tv, vi har ju en tv här också. Oh. Men, sängen var väldigt skön, sov väldigt bra. Det var ju ett tag sedan jag bodde i ett eget rum också. Jag har inte gjort det i Europa alls, tror jag. Men, ja. Men vi taggar väl Sverige nu, Stockholm. Så häng med till Stockholm. Så avslutar vi videon i kära Göteborg. Sveriges framsida, eller vad säger ni?
Hallå, hallå. Så är vi i Sverige första gången på 7 månader. Vi har ju inte satt foten på asfalten än, så än är vi fortfarande i, inte riktigt Sverige va? Jo, vi är i svensk territorium. Så ja, välkomna till Sverige. I Stockholm, närmare bestämt. Men videon är inte riktigt slut än. Vi ska ju ta oss vidare till Göteborg. Göteborg, ja. Men det här var egentligen vad, det här är ju sista videon på resan. Sista videon för den här serien. Hur man reser utan flyg hem från Turkiet. Ja. Det är kanske lite billigare att flyga. Än att åka buss och tåg och båt. Men jag ska räkna ut vad mina biljetter har kostat. Från Istanbul till Göteborg. Men det får vi nog reda på i en senare video. Så kanalen kanske inte dör riktigt än. Vi får se vad som händer i framtiden. Men häng med till Göteborg. Jag har tagit mig in till Stockholm här och jag har kommit till Sergels torg. Och jag tänkte faktiskt köra något som jag har cravat ända sedan jag gick av båten. Köttbullar! Jag ska gå in här och se om vi kan beställa lite köttbullar på... Det var bara den här restaurangen, inte riktigt, men... det ligger här i alla fall på Sergels torg. Ska se vad på menyn var... Ja... Ja, varför inte? Vi får fortfarande vad den heter, jag tror. Stories. Så är det. Men vi går in här och köper köttbullar. Centralstationen här i Stockholm. Sista tågstationen på denna resa. Förutom Göteborg också. Göteborgs tågstation får vi inte glömma. Där allting kommer avslutas. Det kommer... Ja, 7 månaders resa kommer avslutas i Göteborg. På Göteborgs centralstation. Vi är nära nu, väldigt nära. 3 timmar med MTR-X, men de har bytt namn till VR och så. Av någon anledning. Eller de är uppköpta. De blir uppköpta utan något finskt bolag. Fick ett sms om. Nu ska vi se om det står... Ja, det står VR. VR är ett namn också. Ja, här är Stockholm centralstation som sagt. Men vi drar mot Göteborg nu. Då hänger jag till Göteborg. Slut! Nu är vi i Göteborg. Välkomna till Göteborg! Och vi är hemma. 7 månaders resande. Vi har avslutat på stationen här i Göteborg, som sagt. Vad händer näst?
Det får bara tiden utvisa. Tack för att ni har tittat. Och ja, vi ses härnäst. Någonstans, förmodligen i Sverige, för jag har inga pengar nu. Så, ha det bra till nästa gång.